Det är Martin Böhms bästa av. Det är Martin Böhms bästa av. Martin Böhms bästa av. Ja, exakt. Och jag har också fixat det. Okay, hör du det eller? Har du tagit det i hållet nu? Vad fan, vad konstigt. Välkommen in. Vad händer? Alltså, okej. Okay. Sluta prata i komradion. Det är något... Den är jättekonstig. Den... Alltså, det du sa för 3 minuter sedan hör jag nu. Va? Ja. Vänta, jag springer långt härifrån. Vänta. Nu hör jag det. Och what the hell, vad är det som händer? Jag ska testa om det är så för dig. Hallå. Nej, du snackar normalt. Oh my god, det där var jätteläskigt. Jag tror att du är en robot innerst inne, för att det där lät helt sjukt alltså. Ja, jag ramlar ner i hålet här. Det är säkert. Åh, jävlar, bröt benen. Oj, jäklar. Det var inte 10 centimeter vatten och vatten. Prips! Finns det det? Nice! Cold prips. Klick. Det här känns som ett rejält leap of faith. Antingen kommer jag dö nu, eller så kommer jag göra något riktigt snyggt. 3, 2, 1. I'm still alive. Fuck. Det var inte så. Det var hänt. Fan. Damn it. Jag som tycker att Matti Mum är bäst. Hult som säger på sin stream att det är lätt att vara bättre än Matti Mum. What the fuck? I have been betrayed by my own. Hulten, Hulken, Smulkman. What do you have to say in your defense? Oh. You want to fight? You want to fight? Ja, just det. Timmy, vad tycker du om min spot då? Jag tycker den är väldigt bra faktiskt. Så ser vi hur länge det här går. Åh, där är han! Han är inne i krypinnet här, Robin. Han kommer ut andra hållet. Han kommer ut andra hållet nu. Spring, lilla köttbit, spring! Jag fick han. Missa inte ett skott. Vart är du, Josef? Jag är vid bilden på Sinaners här borta. Du tror det. I en trapp. Vad fan är han? Det är mig de skrattar åt ju. Här är jag. Här runt. Jag är här någonstans. Nej! Men va? Alltså du måste kolla nya glasögon alltså, någonting har ju hänt alltså. Man ska upp på röret, en vanlig människa, alltså det var innan. Fan! In där mot ljuset liksom, på kanten, bara spring. Tänk inte på vad som kan vänta i mörkret, bara spring och gör där du ska. Ja, jag ser inget problem med det, jag kör. Det går bra, spring, kör, stoppa inte, spring bara, fortsätt springa, till han som hänger där, bra, stanna där. It backfired, I'm dying, I'm gonna die. No. Vad händer med dig? Det, du missade ju helt att det var bebisar där, jag skulle lura dem på dig och nu attackerar de mig istället för karma. Jag såg dem inte. Men vi går vidare, we continue, can I open this? My life, my rules. I guess. Are you gonna get... What? What? No! Why are you so mad? Ah! You hit me with the thing! Are you stupid? I'll close you in the... Ah! I closed you in the door! You can't touch me when I close you in the door! How do I hide in closet? I need closet. How do I do this? I need to... Okay, han flyttar på sig. Bra. Det här är en flash drive. I need this. So that's the ghost? What, kan du dra upp byxorna lite? I don't like looking at that. Oh shit. Det är som det här, vad fan heter konstnären? Heter han Salvador Dalí? Ni som har läst bild. Då smälter ju saker. Är det Salvador Dalí? Jag kan ha fel. Men det känns som det nu. Hallå? Zop! Jag fick lite déjà vu. Det här är som det här, ni vet den här konstnären. Ni som har läst bild vet Salvador Dalí. Vet ni vad jag snackar om? Det kan vara Salvador Dalí, men jag kommer inte riktigt ihåg. Vi går in här. Zoop. Jag fick lite déjà vu här nu. Det här ser ut som den här konstnären Salvador Dalí. Ni vet, ni som läser bild. Okej, okay, det där skämtet blev gammalt väldigt snabbt. Men vad fan, det går ju bara runt och runt. Det är ju props, bara.
Grejen är att jag har hittat den, men jag kan inte gå ner här för det är blockat med den. Jag kan inte paja den heller. Robin, håll koll på vägen. Okej, jag har koll. Han har ju dratt den, så som säker, här är ingen. Jo, jag ska precis ha snitt. Han sprang. Var sprang han ut? Åh, jävlar vad jag är borta! Fan! Jävlar vad jag flydde! Alltså, jag dukar ju hult sin helvete! Ska vi... Oh. Jag går pepare. Ah, kommer du flyga? Oh, jävlar! Slå med den här. Sluta på dig. Pipare! Kom här! Pipare! Oh, jävlar. Epic fight mellan Wide Metbadamga, Good Gamer Man och Wide Gluten. Let's see this. Wide Metbadam versus Wide Gluten. Who will win in a fight? Wide Gluten, Wide Metbadam, God Gamer Man. Oh, what? Oh, oh my god. Epic fight. Whoa. Ah, copyright. You can't use copyrighted music. Or make me go sad. Very good. Metbadam God Gamer Man is the winner. Josef, sitt ner. Jag såg en skunk. Skunken. Hade inte vi jättemycket problem med att hitta sånt? Skunk. Jag tror det. Yeah. I killed a skunk. Man ska ha det till någonting. Tvättbjörns skinn. Raccoon. Raccoons, can you hear me? I've been searching everywhere. Now there's no raccoons to find anywhere. We are trying to build a stairs. We used to be best buddies. Ja, det är såhär last resort att man sjunger rätta texten. Ja, när man har tänkt för länge så bara, okej, men vi kör det vanligt. It's a boss! How are you supposed to kill a boss like that? Oh, shit. I'm getting hit by the banhammer. Go. Fuck. I got hit. I died. Wait. What? Vi bara går vidare. What? Helt plötsligt lite plankor dumma i huvudet. Oh my god. Jag ville bara plocka upp. Oh my. Jag tänkte som ett barn. Där är en boll. Den ska jag plocka upp. Jag bryr mig inte om den här misstänksamt upphöjda plankan här. Hoppa över den. Är du den där? Mm. Är du vad bra han står? Ja. Sluta skratta! Tånta en gång nu, hubbe. Alltså, jag har en känsla. What? Jag har en känsla att jag inte står bra. Att du har drivit mig hela tiden. Nej. Men ja. Det kommer gå jättebra. Det gick inte bra alls! Det gick inte bra för fem öre, för helvete! Jag byter till kluka, han är skjut med det, tack! Det var ju inte det var ju inte 90 grader fel! Röret är liksom in i soffan! Okej, kan du öppna dörren så vi kanske kan gå ut? Nej, den, nej. Hur många IQ krävs det för att öppna en dörr nu igen? Ja, men Kim. Oj. Here we go! Let's go! Okej, vänta, jag vill... Oh, vad hände? Det är stalagmitkrafter här, alltså fy fan. Vad händer? Jag missade! Jag hamnade på kanten. Men vad fan! Jävla förrädare! Okej, men jag ska ge ett nytt försök, okej? Här kommer det... Jag är bara nervös att jag inte kommer sätta mig i luften och att jag kommer bara landa på benen. Nu kör jag! Hejdå! Yeah! What? Vad fan är det där för en Janne? Oh! Jag dödade honom åt dig! Vänta! Vänta! Jag skriker! Kolla på dig! Oh! Han attackerar! What? Yes! Oh my god! Du fucking livsfarlig! Jag plockar pilarna från honom under tiden han lever! Oh! Hoppa upp lite högre upp så bor det nog lugnt. Kom högre upp! Man kan vara här uppe. Här kan man bo. Här kommer vi upp! Nej, det är lugnt, det är lugnt, lugnt. Vi kan bo här. Jag kan bo här för alltid. Och en träff där, den är död. Nej, den är inte död. Okej, vänta. Det är bara den handen kvar. Okej, det är bara den handen kvar. Okej, var kommer den ifrån? Härifrån. Nej, men det där borde ha varit en träff. Det är en träff! Did I do it? Oh my god! Jag är en god gamer.
Ja, det har du gjort nu för att fan, nu vet jag inte. Fan, tog du vägen? Nej! Där var han! Han ser honom! Han fick... hade du inte ramlat i kingböcker och krukor och grejer så hade du aldrig hittat det, kan jag säga. Jag tror du hade ramlat i kingböcker och grejer. En är här nere, en flaska. Ja! Hello? Jag hörde att du skrek, men du gjorde ingenting. Det är okej, tror jag. Ah! No! Okej, det var inte okej, det var inte okej, det var inte okej. I'm gliding, I'm gliding, I'm gliding, I'm gliding, I'm gliding, I'm gliding. Varje gång man öppnar i så lägger han ut en picknick. Liksom persienning eller persenning, eller vad fan heter det? Vad hette det, sa vi? Persenning. Persen. Okej, vänta, vi försöker en gång till. Vad hette det, sa vi? Persien. Vad heter det? Persenning, någonting. Okej, du får ett försök till. Jag ska se hur det här går. Du försöker bara göra narra med ännu mer. Ja, men ett försök till. Jag vet, du kan klara det. Kom igen. Vad heter det? Heter det persien eller heter det persenning? Eller heter det något annat? Persenning någonting. Det är inte persien såklart, men det är någonting sånt. En jävla plastflikgrej bara som man lägger över hus. Ta det fan, vem bryr sig? En presenning. Vad sa du, persenning? Nej, presenning. Presenning, ja. Är det så det heter? Ja. Do the dancing. Väldigt bra, vad duktiga ni är. Timmys knän orkar inte. Nej, nicka bara lite med huvudet. Nu är vi uppe i... Oj. Oj. Hold me, Albin. Hold. Oh, I need the whole world from here. Ja, nu får räcka med det där. Nu byter jag. Casually switching props like a pro. Det är en där jag är. Han är död. Fuck. Du stod helt fel håll. Jaha. Det var därför jag stod där. Han springer som en flaska. Som en flaska? Hur fan springer en flaska? Vad är ah, ja, vad händer? No! No! You used my favorite hubbe hubbelito to trick me. Det här är inte okej. Ni vet vad jag har sagt, okej? Okay? Det är nu det händer. Bratans. I can ban you. Du, jag sa det. Om man använder Rickroll på min subreddit. You will get banned. You will never see this subreddit again. Du får bli bannad i en dag. No more Rickroll, I hate this guy. Hur många filosofibåtar har vi gjort nu egentligen? Två va? En i våran pöl, en annan och den här. Ja, då blir det tre. Oops. No, oh no. No, you're doing the thing again. Don't be robot stamp site. Kan du testa och säga hej en gång i radion? Hej. Hey. Oh no, he's back. Terminator Stampsite is back. This is not Megatron, good. Megatron. Oh no. Kärmarsen! Nej, nej. Den där frasen låter aldrig bra, men det är kul att du försöker. Trusted blood. He was dead, but he was still trusted. Oh, jävlar. Ja, ah, okej. Okay. Det står en kille här. Det står en kille här. What? Det står en kille här. Det är kul för att en tvättbjörn är här. Men om du ser den här, kan du komma till mig? Jag huggde ner träd under tiden en tvättbjörn höll på att springa upp i det. Mm-hmm. Och nu är trädet inte där, så han står och juckar i luften. Om det är någonting som jag inte vill missa, så är det någon som står och juckar i oändlighet. Ser du den där? Oh, ja, vad fan gör han? Han bara klättrar i träd, men jag huggde ner träd så det finns inte. And I said, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah, I said, hey, I'm a dead raccoon. Men vänta, vart? Blå, nej, men... grön, gul, röd, gul sa jag. Gul den. Först. Okej, okay. Gul, sen röd, Timmy. Ja. Sen blå. Sen nej. Gul. Gul. Röd. Blå. Blå. Grön. Så, bra jobbat. Bra, okej. Okay. Då är vi redo att gå vidare. There is! Oh, jävlar, så bra! Mitt huvud mot ditt huvud. Hey. Mitt huvud vann.
Jag tror att vi ska låta de här vara i fred. Det verkar som att de har roligt utan oss. Jag vill inte vara något tredje kul lager här. Så att jag tänker... Ja, vi kanske borde lättare heads roll. Ja, precis. Let's head out, som man säger. Det är Martin Bums bästa av. Det är Martin Bums bästa av. Martin Bums bästa av.